Jag ber att få sjunga en nyskriven sång. Den är för gitarr, sång och notställ. Nej. År 65 i Rågsved i Stockholms ytterkant stod Rune Henry Johansson och svor åt en demonstrant: du kan lugnt ta och skita i andra och lära dig sköta dig själv. Vad fan vet såna som du om krig och vad fan är FNL? Han drog tummen ur skinnjackans bälte och tände en krokig bill. Så klev han in i sin PV och körde åt Älvsjö till. På radionyheterna läste de ett Washington-telegram att Johnson sänt 1000 soldater för att rädda Sydvietnam. Det verkade som vanligt i höften när han satt framför tvn en kväll och såg hur Saigons polischef sköt en fånge från FNL. Det var lite svårt att somna sen, han fick tjata på sig själv: sköt dig och skit i andra så går det dig bara väl. När de kom med listor på jobbet och ville ha honom med, bad Johansson dem dra åt helvete så att han fick käka i fred. Men när ingenjörn kom och nickade, det var bra sagt Johansson, så stirrade han bara tillbaka och vände och gick därifrån. Och samma år som han gick i pension så stoppade han en slant i en skramlande insamlingsbössa som hölls av en demonstrant. Han tyckte att något borde sägas så han harklade sig en gång: ja, vad fan har de där att göra, sa Henry Johansson. Och ingen vet vart hans krona gick. Kanske blev den en bok åt ett barn, kanske blev den en bit av en flagga eller ris åt en partisan. Kanske blev den en kula i väggen i ett bombat hus i Hue. När verken kom om natten så tänkte han ofta på det. Droppen urholkar stenen, det går långsamt men det går. Att övertyga Johansson tog många långa år. Och varje slant som Johansson i bössan stoppat in blev en droppe i havet som dränkte en stormaktskrigsmaskin. När USA bombade vallarna och minerade Haiphong satt vreden som en klump i halsen på Henry Johansson. Och hade han träffat Nixon mellan fyra ögon någon kväll, hade Nixon fått så mycket stryk att han inte kände igen sig själv. När fredsavtalet skrevs under och många sa kriget var slut, så la han sin krona i bössan varje lördag som förut. Av Rune Henry Johansson blev det aldrig någon aktivist, men den som vaknar senast kan vara den som glömmer sist. Idag är Vietnam befriat på folkens första maj, och Johansson köpte en kvarting rent och drog på sig sin bästa kavaj. Han gick med oss andra i ledet, Rune Henry Johansson. Han är en människa som du och jag. Han var med och tog Saigon.